stämmer. Nu! Okej, sluta prata nu. Det är så jävla sjukt. Hej Tanja, läget. Tack så hemskt mycket. Hej. Hej Emily, hur är läget? Undra vad tjejerna tycker om honom. Nej, han är ju bra. Jo, de kom till grann i babe. Babe? Jo, men han var babe. Går du inte släcka ljuset lite? Har väl ni fått in en till babe? Va? Du är ju lite flickfnittrig. Men sluta! Hörru. Här. Men okej, han var lite så. Ja, han var skitbabe. Asså, skoja! Han fick göja mig! Nej, han är så snygg! Han är så snygg! Nej, jag vet inte vad jag ska ta vägen, alltså. Jag vet inte ens vad jag heter. Alltså, Simon på gården, han bara, du är helt flittrig. Jag bara, nej, jag vet inte ens! Nej, han blev helt till mig. Jag var så sugen på att bli på det här. Jag kände inte på lång, världens finaste led. Lång. Jag känner mig så tunt nu. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Men vad är det här? Jag har öronproppar på det varje natt. Så vad är det? Jag vill inte behöva ha på mig öronproppar. Du har det ändå varje natt. Vi har hört det där hemma i krig. Om jag sover med AirPods varje natt, sen just en natt när jag vet att min kompis ska göra något med en tjej, så säger man, vadå, för ska jag sova med AirPods för? Alltså. Oh my god. Do something about it. Pedra, vad gör du? Jag säga om det. Så lycka till att få till dig i natt med tanke på att hon har respekt. Pedra, jag skäms åt dig. Hon har respekt. Jag kommer ta käpplar i huset. Akt på vad? Är du min flickvän? Är du mitt ex? Är du min tjej? Vad är du som ska få mig att få agg? Ain't no shit that gives me agg about it. Du är så förbannat jävla envis. Så det finns inte på denna jord. Lägg av. Skärp dig för fan. Väx upp. Du kan på riktigt inte sitta och säga att alla andra i det där jävla rummet ska på sig öronproppar för att du ska kunna ligga och hålla på. Fucking hålla på med en annan tjej. Tanja förstår det. Alla andra förstår det. Det är bara du som håller på så här. Lägg av för fan. Väx upp. Jag är inte gift med den här killen. Vad känner du då? Jävlar vad ensummat. Oj! Hej dig. Alltså. På fylla blir man ett... Man ser fucking kul. Men Pedra myste till det. Ja. Du, men så här, det är ju som vanligt så här. Alltså det är inget... Det är inget så här, piripi i magen på dagen. Nej, för fan, det är bara piripi i fjösa på kvällen. Det var det. Fan, har jag satt mina glasögon? Men inte trubadur ett gäng? Nej, jag är Tanja! Tyst! Nej. En trubadur, flera trubadurer. Och de sa att det kommer en trubadur. Men gud vad roligt. Oh, nej, det här jag. För en trubadur, då är man bra på att sjunga, antar jag. Aha, nu är tjejerna hungriga igen. Ja, jag är hungrig. Nej, men gud, spelar. Ja, men gud vad glad jag blir för din skull, Emily. Oh, fan, nej, men jag... gud. Alltså, okej. Big Brother har gjort mina bönor och skickat in en gullig kille med som är brunett, fina ögon och skäggstil. Och han har jättebra stil. Verkar så nice. Alltså, personlighetsmässigt. Alltså, wow. Alltså, det här är närmast jag kommit och blev kär på första ögonkastet. Alltså. Ja. Alltså. Och det bästa är vi ska... Vad gör du? Nej, kan du se om bredvid Emily? Ja, nej, vi säger ingenting. Det här är mellan oss två. Ja. Nej, jag har på mig kalsonger. Jag trodde det var mycket. Lisa vill cookie. Kolla, vänta. Spank me, daddy. Nej. Så här.
ska jag göra? Mjölken! Mjölken vill jag se! Okej. Men jag behöver något att mua med. Och mua med? Vad gör han? Han slösar sig. Nej! Nej! Men alltså, Pedro. Mm. Oh my god. Jävla egoist! Ja! Måste vi få dricka lite också? Vem kunde tro att mörk kunde vara så här gott? Inte jag. Vad hände? Vad hände? Är han fast här? Ja. Är det bara det? Var det bara det? Fast det var sjukt. Nakenfest! Tanja och Emily, ni skämde ut er mest hittills vad vi har sett. Ja! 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 Nakenfest, min nej, största får... kryptonit. Min kryptonit. Jävlar är väl Lodda vad de zoomar in när man hånglar. Ja, men... Jävlar! Du, man såg allt! Ni bara... Jag är helt svettig. Nej, jag dör. Men alltså jag står på som att Alex är fett snygg. Det var bara inte rätt för mig. Du måste vara hemskt och se det nu när du tjejer dompa. Nej. Nej. Det var bara kul. Hallå, vadå? Men fy... Hallå, hur de zoomar in. Dig och ja, men alltså du skulle sett din min och bara... Jag får panik. Panik. Varför är jag med i live-tv? Håll dig hemma! Oh my god. Det var kul. Oh my god. Det är bara en jävla nakenfest. Men varför gjorde de inte blurry på din? Jag fattar inte. What alltså man såg allt. Ja, jag vet. Jag såg det. Man såg allt? Ja, jag vet. Oh my god. Man såg din snopp. Ja. Alltså det är så här, men det jag tycker skäms inte att det är så här att jag visar någonting. Det skäms lite grann för att jag tycker att jag aldrig gjort varit naken på fest och sen så är det i TV. Det är där det spricker någonting. Va, mitt hjärta. Ja, ja. Men jag hade i alla fall inte myspis i poolen med Pedran. Det hade jag. Ja, det hade du. Men alltså där finns ju så många andra pinsamma stunder. Kunde inte vara något annat? Något annat! Vad du gjorde så här på, du så här tyckte ner mot dina tuttar. Ja, jag såg springen, jag såg allt. Jag såg Pedrams rumpa så att han var... Det jag stod här. Ja, det, aj, jävlar, min... Jag bara tror att de är med i någon musikvideo. Jag bara, vad gör du? Ja, men finns. Håret så här, jag bara... Men vilka var det, vad var det för minne som var... Alltså det roliga var att det var samma fucking kväll. Som du höll på med Petra, som jag höll på med Alex. Nej. Jo, det var det. Det var det. Ja. Så det jävla, den fick nu en jävla massa views den. Och jag var helt svettig. Nakenfest. Och Kukki bara. Ja. Och i bikten. Ja. Och sen får du räkna åt Emily. Och min och Steffis bikt med ådra. Ja, herre. Men så pinsam var den inte. Nej, det var den. Jag trodde den skulle vara värre. Så det också skulle vara värre? Ja, jag var inte med så det var bra. Du var inte med. Alltså, det är kul att det är pirrigt. Jo, jag stod bredvid honom när han höll på med hockeygrejen. Ja. Jag var helt till mig. Mm. Men ja, den är snygg. Och så ut och hög som en snygg. Min bikt var inte ens med. Vad fan? Så här, jag får säga, jag ser ju att det är fnittring. Och så går han in och biktar sig. Jag sa, Simon sa att jag var fnittring, men nej! Hur fan? Ja. Vad sjukt det var att se typ när... Louis satt och käkade och testade här och det såg för jävligt ut. Alltså såg du hur starkt? Hallå, hur? Det var kaos. Ja, nu är det för sent städa, vi skulle gå skit i det. Ja. Inte konstigt att Mergim sa att han bara, det är kaos. Han bara, ni. Men vad var det Tess och Pedram diskuterade? Aj, vad fan höll de på? Aj, igen! What the? Och det var inte klart. Kolla ljudet, kolla ljudet. Ja, så där såg ut när han hoppade i med snoppen. De bara startar om, tror jag. Eller? Nej. What the fuck? Det är ju ett tekniskt problem. Men alltså... Kommer det mer? Ja, kanske. Ja. Alltså, vi hade ju bara gått igenom från hockeyveckan och... Simon, hade du jobbat där uppe? Jag trodde du hade kommenterat med deltagare. Ja, jag hade kommenterat. Du hade kunnat svara, alltså. Jag hade kommenterat jättemycket, så att man vet vad som händer. Oh shit, fy fan, vad äckligt. Oh. Det var alltså... riktigt fint. Du gjorde riktigt så här passionerat hångare. Alltså, du... Ja.
Jag tittar inte ens på dig. Jag kan inte se mig. Jag såg dig hur du hånglade upp. Ja, jag var full som jävla. Jag hade inte sett en snygg karp hur länge som helst. Snälla, unna mig. Unna mig. En snygg karp. Ja. Ja. Vi hade inte göttat oss på länge. Nej. Det är klart så fan vi ska unna oss. Vi ska götta oss. Jo, det är det livet handlar om. Sen skojar till det lite och så här. Fan, vad gör det? Nakenfesten. Det här var sjukaste. Varför lurade ni mig att det var en nakenfest? Jag hade aldrig gjort det där annars. Det är ju för att jag ville vara med. Jag ville. Herregud. Ja, men de lurade mig att det fanns en nakenfest. När det inte fanns någon nakenfest. Simon, det där kommer dina barnbarn kommer kunna se. Så. Ja, men det är bara kul. Att det var naken i tv. Mm. Simon har varit... Men alltså det jag inte tål är skitsamma att jag strular i poolen och så. Händer något här? Men min dialekt är hemsk. Nej, det är lyssna på. Nej. Gör det, eller? Oh my god, den där bikten, herregud, jag minns när du satt och pratade. Jag bara, han har det här, jag bara. Men saken är, han är tjejer där ute. Gå och haffa Alex, han är en riktig pärla. Bara en tia. Vad gör ni nu? Hämta inte mer. Vad är det som händer? What? Jag vill säga andra skämt, så jag vill säga Madde skämt, så jag vill säga Juddan skämt. Nej! Jag tyckte det var perfekt det jag sett. Jag skämdes åt Pedram istället. Ja. Hon satt och käkade nudlarna, Therese var det för mig. Hallå? Vad fan höll de på med, Tessan? Det där visste inte att de... Nej, vadå? Fingra? Vad var jag snackade om? Nej, fingra? Nej, med Tanja tror jag. Ja. Ja. Att vi låg och myste så gick Katti ut och så... Att alla andra ska ha öppoppar. För att de vill mysa typ. Åh, nu har något här. Tjejor? What? Är det någon som är kissnödig? Ja! Ja! Nej! Vänta lite. Nu. Nej! Oh my god! Oh my god! Fäktning! Oh my god! Nej! Röven är ur den! Nej men! Ska vi ta den och pistra? Oh my god! Jag fick höra att du kanske är intresserad av den här killen. Vänta, va? Alltså jag måste ha sagt ett eller något. Jag vet. Vänta. Du sa till mig, jag frågade det där lite. Du bara, ja, typ sådär. Och, men enligt Joel så tror han faktiskt att du döljer det. Och att det kanske faktiskt kliar i din coaching. Coaching, vad säger du? Cool. För, det är lätt. Jag försökte onanera på gården. På gården? Onanera på gården? Det gick inte så bra. Den ville inte aktivera sig själv. The fuck? Åh nej. Vem är det där? Det är Steffi. Hon onanerar. Hon har tejpat munnen för att hon inte ska låta. Vad gör du nu? Provar. Jag tror att du kan ligga där och vänka. Ja, och sen så gör man ett fort sås. Nej. Det här går ju. Okej, kan jag få själv? Sjunka. Kanske. Sjunka. Kan jag säga lite sexigt? Nej. Vill du att jag ska låta lite? Nej. Oh. Varför blev det här med sanningsfull? Alltså det här...
Emma har stånd. Från Jackie. Det var det jag sa, du sa att han hade stånd. Jävla vad du. Vad händer? Jag förlorat en grej. Oj, vad de har kollat. Inte den här kvällen. Titta Louie och jag. Vad gör Joel? Aha, okej. Okay. Var är Joel? Jag sitter där med Katti och kollar. Titta Katti! Okej. Vad är det som händer? Oh my god! Det kvittar om att om Therese kommer in här och strular upp han, eller om de ligger och 69 där ute. Jag tycker det är obekvämt oavsett vem, oavsett vad de gör. Därför går jag därifrån. Emily, vad händer? Nej, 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 nej. Stephanie Simon. Vad är det här? Jaha. Jag spyr. Oj, okej. Vad fan är det ni har gjort? Det är jag, nej! Vad är det där? Är det här kvällen? Det är jag, det är jag den! Nej! Var det här jag missade? Oh my god! Jaha! Hejdå! Jag sa hittills när jag skulle värdera. Det här är det sjukaste i världen. Pontus, Simon och Julie, vad gör vi? Vad gör vi? Vad gör ni nu? Ja, där är den här från. Det är bra halvfjong. Är det en bra halvfjong? Ja. Nej! Vad? Det har jag förtänkt. Det var ont i kroppen. Nej, det är inte jag. Alltså, det här är en sjukt. Kom, Simon. Hoppa in. Jo, det var jag. Nej, det är inte jag. Nej! Du dör sådär på dig, what? Ja. Det är så roligt! Jag är rekorder, jag måste gå härifrån. Daniel! 22.05, vi var dyngraka! Tanja! Men det där har vi sett, ja. Ja, hon åt upp allt själv. Hon åt upp allt själv. Alltså jag var där 2 dagar och... Nej, fan, när ni spelar den där jävla låten. Alla sjunger med. Jag känner mig så jävla töntig att sitta och gråta så här. Så fint, Alex. Det betyder så mycket för dem liksom. Ja. Men jag skulle vilja skriva klart den tillsammans med de andra. Fy fan vad fina människor det är där inne. Alex! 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 Oh my god vad gossigt. Den var sjuk. Va? Nej. Nej, mer. Och Tessan. Fan är det ni har gjort? What the fuck? Det här är kaossäsong. Det här är bara... Jag var typ riktigt, typ, jag såg riktigt förbannad ut när Tess kom in här och strulade med Adrian. Ja, du ser förbannad ut. Det var inte alls med, utan jag menar så att vi satt här för vi inte ville vara med i leken. Nej, så jag blev, du... vi inblandade i leken och jag bara så. Du drog in Simon på toan. Du drog in Simon! Det kommer jag ihåg. Vad där? Kommer du ihåg det? För du hade tjatat typ 3 månader så jag bara så här, okej, okay, kom då. Nej, nej det där tjata. Var så här. Nej, jag missade samtalet innan. Jag satt och kissade på toan och Simon bara, strida över. Jag bara så här, har du rökt? Och du bara, typ 10 minuter. Jag bara, jo, okay, för lukta på din andedräkt. Men det var ju oseriös. Ja, det var oseriös. Sen drog jag ju in där för det var oseriös. Vi har snackat liksom, vem pratar sig när man strular? Har du rökt? Oh my god. Och jag bara, kul de hade klippt, jag bara, alltså jag tycker inte om sånt när de håller på och strular och sånt, jag pippar och strular och drar in folk på toa. Nej,
men fan, har du varit värst och du klagar på oss? Jag har varit värst. Emily, du såg så svartsjuk ut när ja. Alltså, du kastade den på. Jag minns pingisbollen, du kastade den, du var så arg. Vet du, den sekunden var... faktiskt, jag tänkte för mig själv, jag bara, är hon intresserad av Adrian? Den sekunden fick mig att tänka, jag minns jag satt där med Katte, jag bara, är hon intresserad? För då försvann du bara, för då blev du irriterad. Jo, men jag blev irriterad för att man märkte på henne att han verkligen inte ville vara med. Mm. Ja. Och sen så, jag vet inte, jag tror mig här inne. Man alltså du drog verkligen gång drog. Vilken kille har jag inte varit? Du sa ju exakt vad det är som kom in och bara en stånd. Du drog verkligen. Alltså jag är en sån drama queen. Jag är en sån drama queen. Så här. Han får läppens. Jag har känt killen 30 minuter, han har stånd. Och jag då? Ja, jävlar. Jag har aldrig sett någon så chockad. Nej, men saken är, jag säger sånt för att jag vill få andras reaktioner. Jag såg att han inte hade bånge. Jag bara går in för att säga för att jag tycker det är kul att se hans reaktioner. What the fuck, oh så du hittar bara på det där? Kommer du mer igen? Nej, jag hittade inte på det, men jag överdrev ju. Du överdrev själv? Ja, jag överdrev. Ja, ja. Judith, kommer ihåg när vi satt igår och vi skulle säga någonting om vad alla liksom... Det är med live-tv. Det är live-tv hela tiden. Jag glömmer ju bort att det är live-tv. Jag har inte skämt ut mig alltså, shit, för det är ingenting på mig. Jag bara kolla här, jag bara oh, där hörde jag det. Fan vad jag har, vad min röst är irriterande. Nej. Jag tycker den är så irriterande. Varför då? Jag hatar den. Nej, varför då? Men alltså förstår ni att alltså... Alltså, Tanja och Emily, de är helt klart som har skämt ut sig med. Vad jobbigt det är att ni filmat och bandat allting. Ni är i sängen och så ligger jag bredvid så här. Det här är det sjuka. Det var därför de, det här behövdes för Holy Water. Men det här behövdes Holy Water. Ja. Det här var sjukt. Det här var sjukt. Alltså vad är det ni har gjort i det här huset? Alltså jag helt alltså, som mig själv. Wow. Mm. Tack och lov att jag ska titta på det efter. Och vad fan är det vi har gjort i det här huset? Vänta, nej. Allt det där har vi för fan glömt bort. Och jag är ju sån som överdriver. Typ så här, jag tycker en kille är snygg. Jag är kär han. Jag ska gifta mig med han. Alltså, men vad fan, alltså, har vi... Man har ju glömt bort alla fester. Alltså, jag har ju glömt bort det mesta. Ja, Vilken snygg läppdans du gjorde för mig. Ja, det var fin. Alltså, det här är... Men så här vet man, kommer det mer? Så här, det är ju inget avslut. Liksom bara, ja, det var sjukt. Men det tror jag. Tror du mer? Ja, hoppas. Vi fan vad sjukt att se sig själv. Och ljudet låter liksom, man hör att det är med på tv. Mm. Det är... Det låter ju inte så när vi sitter och pratar så här. Nej. Men folk ser, hej. Det är så jävla bra mikrofoner. Ja, för fan det är... Alltså Steph är så jävla skön. Ja. Älskar Steph. Fan vad mycket par. Det har varit mycket så här kärleksrelaterat det här. Ja, Stephanie! I miss you. Fan vad sjukt. Jag ser hon ska klittra och så kommer hon upp så en munnegrej så att det inte ska höras. Munkabeln. Alltså, Steffi. Vad är det för sjuka saker vi har gjort här inne? Och varför överdriver jag så jävla mycket? Jag vet inte. Det är det vi har sagt till dem. Hon bara, jag syns inte, jag hörs aldrig. Ja, det är väldigt konstigt. Ja, det är väldigt konstigt. Jag trodde att han hade bonge. Att han hade en jävla bonge i poolen. Nej. Jag bara, nej. Jag vet inte varför jag reagerar som jag gjorde. Ja. Jättekonstigt. Faktiskt. Ack, vem visste att ni skulle stå och bli kära? Hon blev jealousy. Emily har en poäng. Jag tror hon blev jealous. Det där är 30 minuter? Ja, det där är jealousy. Av en lapdance? Yes. Då är det allvarligt. Du tänkte att allt var min typ. Bingovinge. Nej, jag sa ju inte det i bitterness. Det var ju alla andra som hetsade mig. Vilka hetsade? Alla. Joel sa jag. Mysig, alltså, men inte nöjd. Fan, Pedram cheesy. Oh my god. Alltså, Pedram. Vadå cheesy? Ja, när han satt på en massa engelska grejer. Oh, what the fuck var det där? Ja, jag försöker processera allting. Alltså, shit. Vad har jag gjort? Det är mer att det är så här... Alltså, man skäms ju inte, men man blir så här, man cringear på sig själv. Bara, men herregud, vad gör jag? Ja. Alltså, vad säger jag? Men vad det är det sjukt. Nej, det är inte pirrig kista, det är lite pirrig i fjösen. I fjösen på kvällen. Hur pratar jag?
Har du... Hur pratar jag? Ja, men ska vi börja gå på en jävla språkskola du och jag? Ja, för det här fungerar inte. Alltså, jag förstår knappt vad jag själv säger på testen. Jo, man, man förstår. Ja, oh, wow. Det är sjukt. Oh my god. Fjösa. Och så hoppar du in i nakenfesten. Alltså, jag tycker inte om sånt när folk gör det framför en. Så... Alltså, det är så gud. Ja, det är ju själv. Din min när du njöt såg nästan ut som was in the... Åh, oh, vad man fisk. Jag. Åh, oh, helvete. Ja, den luktade otroligt äckligt. Den luktade sjukt. Varför gjorde den det? Jag går och kissar så länge. Ja. För att den kom ut från Roma, kanske. Det är proseccon. Det är proseccon och smöret. Men det är på riktigt nu. Det var inte ananas också. Nej, men ananas var där inne. Jag tror jag måste spy. Och sen bara går du in till duschen. Ja, det var då när jag... Blå. Alltså, jag har gjort bort mig mest här. Nej. Var det inte alls. Jo. Okej, okay, men skulle ni säga... Du och jag har delat etta plats. Simon. Ja, jag tror... Men Simon, jag har ju knappt bort sig. Liksom när han stod där med det jävla pungskyddet. Jag bara, ja, det är bara som vilken annan dag som helst här inne. Ja. Jag tror det har varit mycket dubbel. Fast jag anser inte det att göra bort sig. Jag tycker att det är kul att bjuda på sig själv. Ja. Nej, jag skojade inte Simon faktiskt. Det är inte du. Du har inte skämt. Nej, men alltså. Ingen av alltså skitsamma. Det här var en upplevelse. Punkt slut. Jag är bara chockad att jag har varit med i det här huset. Så när det har hänt sådana saker. Och du har inte fattat? Nej. Men det är tur att jag inte... Du hade inte en enda grej? Nej. Uff. Jag känner mest just nu, hur kan den grabben tycka om mig? Efter han sett det här. Nej, mest jo. Nej. Alltså jag måste väl berätta, när vi skulle kissa i korset och Steff. Och jag kissar ju på, alltså, i toaletten. Ja. Helt plötsligt så säger Steff så här, fan, jag missade toaletten, jag har kissat. Och då har hon kissat genom brallan och ut på hela golvet. Hon kissar bara rakt ner? Ja! Hon, jag vet inte, hon vinklade den fel så det har runnit. Och fel håll. Så jävla roligt. Alltså, vi stod in och skrattade typ i 10 minuter bara åt att hon hade kissat i brallan och på golvet. Jag måste vikta mig. Oh, shit. Jag måste vikta mig.